500 miljoner kronor. Ja, Så mycket vill regeringen satsa på nyanländas etablering i Sverige. Ökade resurser till Migrationsverket och Säpo är ytterligare punkter i regeringens vårbudget. Det skriver finansminister Magdalena Andersson på DN Debatt. De 500 miljoner kronorna ska fördelas på en rad satsningar för att ge nyanlända bättre förutsättningar att snabbt ta sig in i det svenska samhället. Det innebär bland annat fler resurser för att förbättra kompetenskartläggning och validering av utländska utbildningar för att arbetsförmedlare och arbetsgivare ska kunna få en uppfattning om personens kunskaper och erfarenheter. Finansministern föreslår också tillsammans med Miljöpartiets Par Bolund och Vänsterpartiets Ulla Andersson ett snabbspår för nyanlända entreprenörer. Och regeringen vill också ge ökade resurser till Säkerhetspolisen för att stärka arbetet mot terrorism.